då blev det kväll här idag faktiskt. Och så har vi ändå från Svegarna hem och kommit. Och suttit där ute och druckit ett par glas vin tillsammans. Och nu ska vi oss upp faktiskt till en liten fest, en hoffest. En vingård där som har en fest på gården med häftig musik faktiskt. En känd tid ska spela. Säg med och se om det. Det ska bli häftigt där. Och de har sin lilla van, underbar. Och där står vi. Och den här häftiga gamla Volkswagen här. Så lite tut-tut i bakgrunden. Så nu ska vi vandra vägen. Kan det vara 300 meter till grann vingården. Där det ska vara häftigt rejtan-tajtan i dagarna två. Jag hade ingen aning om förresten. Ska det vara det? Det var ägaren som berättade för oss. Det är väl väldigt osvenskt. En automat som säljer vin. Stoppar lite pengar bara här och drar ett kort. Och då skjuter några flaskor vin. Ja. Det är ingenting sossarna Sverige skulle uppskatta precis, va? Vi som gillar mat och vin, vi gillar det. Och frihet. Då vandrar jag vidare längs Majkammers backe. Det är så backarna står. Det finns bara en sorts backe här, utfartsbacke. Och här har vi då Vingods framsida med ett vinotek. Det ska vi helgen tänka prova deras viner. Det kan vi göra kväll också för övrigt. Men då blir det helflaskor. Det är så varmt. Riktigt varmt är det. Det är alltså 30-32 grader redan denna fredagkväll. Så på kalla kjoler på detta. Och kjoler, det vet ni vad det är. Det är alltså vin blandat mineralvatten. I Sverige dricker man varannan vatten. Här kör man blandar istället effektivare. Tysk effektivitet. En liten vintraktor. Och här borta har vi då nästa vingård som vi är på väg till. Och det är nu halva byn på väg dit. Här går vi. Och här går vi in. Robert. Tror det som Müller. En helt vanlig fredagkväll i Majkammer. Sången jag pratade om, den här mannen, sjöng i orkestern Håbo en gång på 80-90-talet. Vad heter du igen? Han heter Olli Dums och han var sångare i Håbo som var jättekänd i den regionen på sena 90- och tidiga 2000-talet. Nu ska jag försöka beställa någonting att dricka, tänkte jag. Tydligen här inne man skulle handla bajsarskjålet. Nu gör vi det. Har vi listan på viner. 25 glas, 4 euro. Flaska, 12 euro. Och en kjåle kostar 4,50. Det är fortfarande bra priser. Och det är så de rätt goda viner man tar som så. Jag vet inte om jag blir lurad eller jag blir lurad, men han skulle ha, för en vanlig kjol ska han ha 5 euro. Det var den söt, så jag vill inte ha söt, det var torrt. Då ska den plötsligt ha 8 euro. Alltså det är, ja, antagligen kvalitetsvin han blandar med istället, men
kom igen, 8 euro för glasvin, det är ju svenska priser. Det var gott i alla fall. Och det såg gott ut. Och det glaset kommer jag behålla. Nu ska vi beställa mat. Bengt så hungrig. Kön är så den minskat med en fjärdedel nu. Så nu ska det snart bli något gott här. Jag tänkte köpa en vårtsallad. Det är alltså en lyonnor, en falukorvsliknande korv som är finskivad med lite vinäger och rödlök och grejer. Jättegott, superfritt. Och sen ska vi ha en fältsorteller. Jag hoppas, tror att det är en leverknödel. Det är alltså en leverköttbulle. Sen är det då en bratwurst. Och sen hoppas att det är saumag också, grismagen. Och eventuellt också att det är lite grann surkål. Vi får se, tack och fram. Jag kom fram till sist och här har vi då middagen. Fältsorteller med en leverknödel, med en saumage, en fältsorbratwurst, bröd och sauerkraut. Det är sen. Och så väntar även på faktiskt det blev en flammkorn också. Istället för flysallad, för den ser inte god ut, den var färdigt paketerad. Men en god flammkorn ska bli. Och sent om länge kommer även flammkorn fram snart. Jag har faktiskt en gång tidigare återförsäljare på flammkorn i Sverige. Det är inte. Kul. Kova. And I'm waiting for you. With or without you. Afton när det är som bäst. Underbar musik, goda viner, god mat. Underbar kväll här i Majkammer. Imorgon, en ny dag, då ska vi på vinäventyr. Häng med då. Vi ska köra en vintur med någon sorts traktor och häst, vagn. Jag vet inte vad det var. Spännande i alla fall. Säg mig imorgon. Vi har mer Majkammer och mer vin. Mm.